Här är ett par bygelhögtalare som heter 170.176. Som har bas, diskantkontroll, volymkontroll. Väldigt bra inbyggda element. Det är 4-tums bas, gummipeng bas och en liten fin dome tweeter här. Så det är väldigt bra ljud i de här små rackarna. Och de går att användas både med eller utan bygel. Så att om man vill ställa dem på ett bord så går det utmärkt. Och när man monterar upp dem med byglarna så följer det även med skruvar. Här. Då följer med en skruvsats med plugg. Inte illa. Och det är ordentliga metallbyglar som håller för det mesta. Det är stegade. Det går i olika steg här, vinklingen, så att man kan få ordentligt fäste för det hela. Sitter en 2 ampere säkring inuti. Strömingången är där och det följer med strömkabel, högtalarkabel, cirka 5 meter skulle jag tro. Det är guldpläterade anslutningar på baksidan på den passiva. Sitter dubbla förstärkare inbyggt i den här. Det är en AUX-ingång. Här är utgången till den andra. Ja, små, väldigt bra högtalare som jag sålt i väldigt många år. Som funkar helt oklanderligt. Används till konferenser, skolor, institutioner, sovrum, kök, hotell, restaurang. Kan även sitta utomhus under tak på en terrass. Till exempel på en sån här. Eller så där. Monterat så. Ja. www.billebro.se finns den på. Ha en jätteskön dag. Hej då.